Du lyssnar på det 461 avsnittet av Klart. Jag heter David Stjärnholm och idag handlar det om hur du kan prioritera för att få mer fart i verksamheten. Men först, låt mig berätta att den tredje videon som jag har gjort för 3mintalk.com i samarbete med Charlotte Dunoff på Profile Agency nu ute, i vilken jag berättar vad jag gör egentligen. Hur allt började för mig och vad jag strävar efter. Alla dessa frågor som jag är säker på att du alltid undrat om den här struktören men aldrig vågat fråga. Du ser videon på strukturbloggen.se. Den är bara 2 minuter och 52 sekunder lång så du hinner. Dessutom finns det text så du behöver inte ens ha på ljudet. De allra flesta av oss arbetar tillsammans med andra. Är de inte våra kollegor i samma organisation så är det andra utanför organisationen som vi samarbetar med för att åstadkomma något. En del av denna uppgifter är helt fristående från andras uppgifter. En annan del av uppgifterna är andra beroende av vad du gör. Du ska leverera något till andra så att de kan få sina uppgifter gjorda med hjälp av det du levererat. Är denna andra del en hel del uppgifter, det vill säga många, så betyder det att du är en viktig kugge i det metaforiska maskineriet. Många är beroende av det som kommer ut av ditt arbete. Om du dröjer med att göra det som andra är beroende av är risken att verksamheten stannar upp och det som ska flöda fritt och fort blir trögflytande och långsamt. Då gör du rätt i att prioritera de uppgifter först som andra är beroende av att du gör. Du vill inte vara en bromskloss eller en flaskhals utan fort lämna över stafettpinnen så att de andra ivriga löparna inte behöver vänta och tappa fart. Men är detta verkligen rätt? Går detta inte stick i stäv med det budskap som jag brukar framföra om att de uppgifter har högsta prioritet som är brådskande och viktiga, där det är viktigt som bidrar till målen du ansvarar för? Nej, det går allt hand i hand. Om du behöver leverera information eller saker till andra för att verksamheten ska kunna fungera så är detta säkert så avgörande att du har eller borde ha mål på hur snabbt eller i vilken mån du lyckas med detta. Gör så här. Vill du bidra till mer fart och rapphet i verksamheten, gör följande. Först, titta nu igenom alla dina uppgifter på din att göra-lista och leta efter sådana som andra väntar på att du ska få gjort. Sen, sätt en andra väntar-kategori eller dylikt på de här uppgifterna. I ditt listverktyg så kanske det heter etiketter istället för kategorier eller hashtags eller något liknande. Sortera sen din lista, om det går, så att du i första hand eller längst upp ser de andra väntar-kategoriserade uppgifterna som ska vara klara idag eller tidigare eller åtminstone snart. Vill du släppa loss andra så att de får fart så gör de här uppgifterna först. För om du har en roll där många är beroende av dig så kommer verksamheten att flyta lättare om du prioriterar de här uppgifterna först istället för att den stannar upp när du har för mycket att göra. Dessutom kommer du att få mindre att göra i det att du slipper hantera så många när kommer materialet mejl som du annars skulle fått. Eftersom du får färre som jagar dig för du ger dem tidigt det som de behöver. Om denna princip gör att du i förlängningen inte hinner de andra viktiga uppgifter som du också vill ha tid till så kan du fundera på vad det beror på att de här andra personerna är beroende av dig när det gäller de här uppgifterna. Kan du ändra något så att de som väntar på dig klarar sig själva i fortsättningen? Hur gör du för att inte orsaka att verksamheten stannar upp när du har en nyckelroll? Har du något särskilt knep som hjälper dig? Skriv till mig och berätta. Du når mig på david@stjernholm.com som alltid. Och med det tackar jag för idag och jag hoppas att vi hörs igen nästa vecka.